En 35-årig man Robin och en nu 17-årig pojke Oliver döms nu för dåden under våldsvågen. Pojken kommer undan med ungdomsvård trots hans inblandning i tre olika skjutningar på en vecka. Minst 17 skott från en halvautomatisk automatkarbin avlossades vid Gottsunda i Uppsala på midsommardagen den 23 juni 2023. En 14-årig pojke som inte var måltavla träffades i benet av en kula. Mannen som kallas Knogis var måltavlan. Han har blivit utsatt för minst fem tidigare mordförsök. De döms även för ett mordförsök i Bodkyrka i Uttran den 27 juni då en man blev skjuten med flera skott med ett automatvapen. Mannen fick livshotande skador men överlevde. Duon var även åtalade för att ha beskjutit en man med hagelgevär i Bromma den 26 juni men på den punkten frikänns båda. 35-åringen Robin döms till livstidsfängelse. Oliver får sluten ungdomsvård i tre